Albus får tiden att gå, lägger ner en djup till vägen till Sperlöv. Vi testar för att börja om genom Morgan Hasse. Och 20 kvar på Arnegårds utvisning. Matuschkin med ett långt pass till Eriksson. Eriksson med bra fart. Fina dragningar. Marcus Eriksson i mål. 1-0 Marcus Eriksson. Fantastiskt. Han ville göra mål. Då gör han mål. Mjölby-spelaren står helt stilla som statyer och bara tittar på när Marcus Eriksson drar och drar och drar och hänger dit. Ja, det såg enkelt ut. Tråkig start för Kjellbom i kassen där. Och därmed vinner Marcus Eriksson poängligan i Division 1. Det kan vi konstatera. Där på reprisen ser vi han bara runda sina motspelare. Väldigt enkelt ut faktiskt. Ja, det gjorde det. Det var inte mycket markering på den. Varje poäng viktig. Gunnarsson då, även han med bra fart utmanar. Spelar snyggt. Samuelsson får inte träffa, annars har varit öppen kasse där. Fint. Ja, en vacker passning. Marcus Eriksson, Samuelsson hålls fast lite. Hittar fint över här. Oj, vad vackert! Marcus Eriksson 2-0, assist Erik Norin, Jesper Samuelsson. Klapp, klapp. Alldeles för enkelt. Även där är Marcus Eriksson. 2-0. Ja, vilket fint spel innan det där målet. Magnifikt pass av Samuelsson fram till Norin. Ja, det var ett riktigt mackepass måste jag säga. Norin väggar ju bara den vidare. Retfullt enkelt ser ut att vara. Det är den första situationen. Håller bort försvararen bra där Samuelsson. Starkt. Så hittar han passet här till Norin som bara väggar vidare och det är bara för Samuelsson, eller Eriksson att lyfta in sin spelare. För stunden i alla fall, Schelin. Det där löser man fint här, Snyder. Bra gjort. Läge här, Snyder upp ett mål, ja, 2-1. Vackert. Där serveras man en helt öppen målram. Det är inga problem trots att Snyder kommer ungefär en halv kilometer i timmen. Så det är ingen som uppfattar honom. Assist på Schelin va, tror jag? Ja. Jag ska se igen reprisen. Man missar Snyder helt och hållet. Det är Peter Nylander som åker och såsar in i egen zon och inte hjälper till med backhand. Mankelius får mycket yta, skjuter även han. Klubban går av de andra klubban idag. Det är dyrt det. Ja. Det blir det. Här kommer Mjölby. Bra gjort av Matuschkin med klubban där i första läget. Så vill man tillbaka pucken 2-1 läge. Matuschkin har med sig Samuelsson. Matuschkin över till Samuelsson. Samuelsson skjuter där i mål. Det är Vita Hästens 13:e mål i numerärt underläge om jag inte är helt fel. Ja, fint gjort av Matuschkin som håller i, håller i, håller i. Och till slut hittar han passningen. Och då är Samuelsson där och hittar luckan. Ja, vackert. Återigen ser vi Matuschkin kliver högt upp. 2-1. Och Samuelsson har i princip öppet mål och bara lägga in den i. Och komma till avslut där kanske för Vita Hästen, inte blir alltför statiskt. Här har Hassel skjuter där på täckande Schneider. Gjorde ont, foten. Han låter som inte ville ha den på tårna. Erkert skjuter där från det hörnet. Styrning tätt utanför, tar det utsidan av Burgaven. Ja. Det är runt en minut kvar på powerplay alldeles strax. Bra press från Vita Hästens sida. Gunnarsson trampar in. Kommer ett skott där i mål. Oj, oj, oj. Sniper Gunnarsson. Ja, precis som vi nämnde innan. Det där var vackert. Han hänger via ribban in. Vita Hästen gör mål. Powerplay återigen. 4-1. Nu till hemmalaget. Marcus Gunnarsson. Sniper-takter från Gunnarsson var det. Men det var bara sniper. Där. Det var den där som... Ja. Mål hur som helst. Utanför banan. Jaha. Från Marcus Eriksson. Börjar med att snurra upp två man direkt och får ett felskär där. Pucken här till Norin, fram till Gunnarsson, till Norin. Norin får inte till avslutet. Vänder bort sin spelare med Victor Karlsson. Samuelssons passning mot Eriksson når fram. Eriksson får till ett backhandavslut. Gunnarsson vinner tillbaka pucken även han. Det testen börjar med ett riktigt monsterbyte här. Eriksson snurrar, vrider, vänder, spelar väg med målburen, sökte Gunnarsson framför kassen, hittar inte honom. Ja, fint spelat. Lyckas inte få någon utdelning på det spelet. Marcus Eriksson är kvar på isen, långt byte.
Matushkin istället. Mot Bankelius, spelar vägg med Bankelius, Matushkin på nytt till Bankelius. Så då är Alengård där med tillbaka pucken, det var inte alls, det var Pellin. Vänder här. Schneider drev målskott i masken på Sperle. Skakar av sig det, ser ut att vara helt okej. Här då, Gardell vinner man tillbaka pucken. Gör han, till slut så. Stor och stark, Gardell bryter in på mål, avslutet, tätt öppna företör i mål! Henrik Bankelius. Ja. Ett av hans enklare mål i karriären. Måste man säga, han la backhand på den och då studsade han in via Mjölby-målvakten Kjellbom. 5-1. Får väl ge både första och andra assist till Gustav Gardell för förarbetet. Ja, jag tycker han jobbar fram den pucken riktigt bra nere i, längs med sargen här. Och trycker in framför mål och försöker lägga in den. Målvakten Kjellbom räddar i första läget. Pucken han ger och där är Bankelius kan lägga till. Då ser det bra. Nu tar han i Felton. Felton vidare. Schysst passning mot Anton Johansson. Han lyckas ändå fånga upp den här pucken och skicka ner den i zon. Oskar Karlsson försöker gena genom målgården och åker ihop lite med Kjellborg. Ja, det blir farligt. 2 mot 1 läge. Nästan 2 mot 0. Bra backchecking av Felton. Det hjälper tyvärr inte utan nej. Rasmus Schelin gör 5-2. Det var en fin spelvändning av Mjölby faktiskt. När man med lite tur lyckas vaska fram pucken och få fart på rören. Men Felton gör vad han kan. Det gör även Daniel Sperler. Men vad hjälper det när Rasmus Schelin hänger in den mellan benskydden. Bortlaget Mjölby har reducerat till 5-2. Tekar vi. Marcus Gunnarsson för Vita Hästen. Finns där till Stefan Erkel som skjuter där i mål! En tjongare från blå och det är mycket och gott om folk framför Kjellbom som tvingas släppa den pucken. Bankelius var i vägen och Gunnarsson var i vägen och det var nog de Mjölby-spelare i vägen med så att... Så är det och då hittar Erkel skott helt rätt. Vi ser det här. Det är fullt med folk där framför. 6-2. Målskytt nummer 34, Stefan Erkel. Powerplay. Om det inte var en styrning, men det stod rätt framåt eller bakåt. 5-2 står nu för Oskarshamn och Stil. Vita Hästen vid en tekning, Erik med in med pucken. Marcus Eriksson till Jesper Samuelsson. Med sig har han Marcus Gunnarsson, han kan komma här just här. Bort! Hemmalaget ökar på sin ledning till 7-2, 16 minuter, 47 sekunder spelar. Assist, Marcus Eriksson och Jesper Samuelsson. Frågan är om inte en framtida producerande femma vi får se här ikväll. De har ju lyckats ganska bra ikväll. Ja, men sen i all ettan kan ja, man absolut. Se. Det ger ju definitivt Pelle Holmberg det alternativ. Ja, oh ja, jag tänker inte döma ut den formationen, absolut inte. De har ju lyckats riktigt bra. Kan man väl vara. Här har Eriksson fått tillbaka pucken, Marcus Eriksson håller i, passar där, Gunnarsson missar. Vill ha med sin utvisning, för inget gehör och så vänder åt andra hållet istället. Rasmus Collin, redan målskytt ikväll. Spelar över här, fint i mål! Ja, det är vackert. Riktigt vackert av Mjölby faktiskt. Collin hittar Schneider. Schneider. Schneider gör sin andra balja för ikväll. Ja, det var ett fint hockeymål faktiskt. Felton som tappar mark i åkning mot sin motståndare där. Och Stefan Erkers helt själv med... Samtidigt som vi ser mindre bra saker på isen. Ja, som har satsat 8000 kronor på att Vita Hästen ska vinna serien. Det stämmer bra då. Har han några naglar kvar tror du? Ja, jag vet inte. Kanske. Vi gick för övrigt på högstadiet ihop han och jag. Ja, det är sant alltså. Ja, det stämmer. Här då, har vi mål. Ja, fint. Det är powerplay mål av Mjölby. Det är David Bremer, ja. Som hänger den. Och jag sa i period nummer 2 att jag tror inte att Vita Hästen släpper 4 mål eller 2 mål till då när Mjölby hade gjort 2 mål, men det gör man. Och Spelle får ju inte den hjälp han behöver ha för att kunna hålla tätt. Mjölby reducerar 7-4 nu. 4 minuter 50 sekunder spelat. Den tredje perioden. Här är ett avslut tätt utanför. Ja, bra avslut. Viktor Karlsson lägger ner den djupt. Samuelsson får inte upp pucken. Långt byta av Samuelsson, Eriksson och Roth här nu. Så vi behöver byta den femman.
Fint gjort här, ett avslut i mål. Ja, för fem. Vackert. Han låter Mjölby spela runt, runt, runt. Slut hamnar man läge och kan hänga in den. 7-5 nu. Petter Segersten. När släppte vi till hästen fem mål senast? Västervik borta, va? Ja. Ja, det är ju, känns ju som brist på inställning lite grann kanske, lite. Som matchbilden ser ut nu så är det inte alls omöjligt. Nej. Milagen går, trycker sig in bakom, ställer. Marcus Eriksson skrinner ifrån Alengård. Två mot två läge. Utmanar Åkerman, tunnlar Åkerman. Eriksson med backen. Bra parad av Bästerman. Ja, riktigt bra. Det är så nära att Emil Roth får tag i den där returen. Oj. Jag förstår det. Jag förstår Marcus Erikssons reaktion där faktiskt. Men den är onödig. Marcus Eriksson är riktigt förbannad och på en knätackling. Ser inte ut att vara allt för farligt, men jag får gissa att herr Eriksson åker på ytterligare utvisning här. Hans, det där borde ge 5 plus 20 slashing i alla fall, kan man tycka. Otvetydigt. Onödigt, även om jag förstår reaktionen, så är det fruktansvärt onödigt. Erik Norin är ruskigt förbannad på Sean Schneider. Eriksson ser ut att vara okej i alla fall, det är huvudsaken. Jag ser vad Torstensson håller på med här. Jag vill få med Emil Alengård och hoppa plexiglas. Ja, det kan bli kul att se. Jajamän, det lyckas. Ett kärt återseende. Ja. Emil Alengård, välkommen tillbaka. Även fast det är fel tröja. Antar jag att hemmapubliken tycker. Skulle varit en större klack bara. Ja, det är kul att se. De gamla lagkamraterna går tillsammans. Alengård väldigt uppskattad för sin säsong som han gjorde förra året. Eller förra säsongen. En härlig lirare som oftare spelade ihop med just Torstensson. Ja, och han visar ju i dagens match att han fortfarande är den där härliga liraren. Här kommer Torstensson igen, nu tar han fart. Rejäl fart, skadar inte nu. Lossnar plexit. Nej, det höll. Ja, nej, vi tar och avslutar där. Som sagt, vi hörs nästa torsdag, om inte tidigare. Vi får ha en trevlig vecka fram tills dess. Så hörs vi då. Tack för kvällen, Martin. Tack själv, Niklas.